Ja, efter den 15 september och när riksdagen öppnar i oktober så kommer jag att stå som partiledare för den här gruppen som då kommer att vara i riksdagen. Förstår ni? Det här gänget kommer att vara i riksdagen och det kommer ju upp fler. För mig är det här ett ögonblick av stor rörelse. Så jag håller på att börja gråta. Jag tycker, förstår ni, det här är, nu har det gått 10 år. Ni har det gått 10 år och nu är vi här. Och nu kommer vi in. Det är så.